Hej och välkomna till Ursvik. Jag heter Daniel Salén och jag är arkeolog på Stockholms länsmuseum. Vi befinner oss just nu vid Ursviks motionsgård. En plats där Sundbybergs kommun har gjort ordning en stor motionsanläggning med löpspår, promenadstigar, mountainbike-stigar och ridvägar. En fantastisk plats där jag tycker att man på ett bra sätt har lyckats bevara den fantastiska historia som finns här på platsen. Idag så ligger skogen inbäddad mellan två större nybyggda bostadsområden, Ursvik och Järvastaden. Men alldeles intill motionsområdet så ligger Ursviks villastad, ett villabebyggelse från 1940-talet som ligger vackert beläget in till skogsområdet. Men om det här området har en mycket äldre historia också. Dels så är det här markerna från två större gårdar, Lilla Ursvik och Stora Ursvik, där som brukades på 1800-talet, fram till 1800-talet. Men här finns också ett par gravfält ner längs sluttningarna och även lämningar från bronsåldern på flera platser i skogen. Men framförallt så finns det ett stort område med bostadsterrasser. Här kan vi se resten av en av de här husterrasserna som finns här i Ursvik. Det är de här stenarna som ni ser sticker upp och den platta ytan bakom stenarna. Och flera sådana här husterrasser har funnits här i det här området i Ursvik längs sluttningen ner mot den lägre liggande ytan. Och de här husen är troligtvis från yngre järnåldern, ungefär för 1500 år sedan. Och på den tiden så gick Östersjön in mycket längre, så att det nere vid Ursvik så gick det in som en vik som var segelbar ner till havet. Och troligtvis var det därför som den här platsen hade en sån stor betydelse och så välbebyggd på den tiden. För att det var ett vattennära område, vattennära läge. Här är ett begravrörelse från bronsåldern, alltså ungefär 2000 år före Kristus. De här gravrörelserna har byggts av olika stenar som man har lagt på en större hög. Och oftast har man lagt de här rätt så strategiskt upp, högt uppe på en höjd där man kan se det från ett långt håll. Och det har varit någon form av monument i landskapet som människor kan ha sett på långt håll och relaterat till. Och här i Ursvik har det verkligen legat på en hög höjd och blickat ner mot det som en tidigare var en havsvik som har gått in från Östersjön. Och det ligger ytterligare ett sånt här gravröse lite längre bort in i skogen. Men här är ett av de större och finare välbevarade härifrån området. Och ifrån Ursvik så finns det även flera andra lämningar från bronsåldern som är värda att stanna till och titta på.